Yeah. Set one. Jag tar scenen tillbaka till fyra element. Det är boom-bap på 90-tal, vad fan har hänt? För allt som hörs på radio, det är ju bara skräp. Jag hörs inte på radio, för jag platsar inte där. Jag lever för det här, med hiphop i märgen. No breakdance och DJ, graffiti och färger. Riktig jävla shit som jag spottar på någon mic. Jag levererar verklighetsrap direkt ifrån min klickstick. Min klick, TDK, norra sidan. Stockholm och betong, kastar sten mot snutbilar. Men ingen jävla bil. Jag jobbar varje dag, sitter nere i min studio, skapar bars efter bars. Så jag slaktar MCs och töntas som snackar, som lyssnar på Lil Wayne och snackar hiphop. Backa, det är klart ni borde backa, tre steg och spring iväg. Jag pissar på fake MCs, ditt jävla särbad. Boom bap, riktig jävla shit. Self one, I'm out.